Mitt namn är Jenny. När jag var en liten flicka bodde jag på en liten ö. Min familj var rik och mycket viktig. Många människor kände vårt namn och talade ofta om oss. Min familj bestod av min mamma, min pappa och min äldre syster. Vi bodde tillsammans på ön i ett stort hus. Min syster var 6 år äldre än jag. Därför lekte vi inte mycket tillsammans förr. Jag var bara 12 år när min syster gifte sig. Jag minns fortfarande mycket väl dagen för hennes bröllop. Många människor kom till vårt hus. De skrattade, sjöng och firade tillsammans. Alla var glada, bara jag inte. Jag var ledsen. Jag var faktiskt mycket ledsen den dagen. Min syster for med sin nye man och flyttade långt bort till Göteborg. Hon var alltid mycket vänlig mot mig och ofta snällare än min egen mamma. Min syster var den viktigaste personen i mitt liv. Min mamma och min pappa älskade mig inte särskilt mycket. De ville ha söner. De brydde sig knappt om mig. Ett år efter min systers bröllop kom ett brev från hennes man. I brevet stod det att min syster var sjuk. Hon ville komma hem igen och vara hos sin familj. Jag blev mycket ledsen när jag hörde om hennes sjukdom. Jag oroade mig mycket för henne. Samtidigt var jag också glad över att hon ville komma hem. Jag hoppades att hon skulle bli frisk hos oss igen. Min pappa sa att de skulle resa från Göteborg på söndag. På tisdag kväll skulle de komma till oss. Hela dagen väntade jag på dem. För mig kändes denna dag mycket lång. Timme efter timme gick, men de kom inte. Jag gick gång på gång till fönstret och lyssnade ut. Varje gång hoppades jag äntligen höra ett ljud. Himlen blev sakta mörk och natten kom. Snart var det midnatt, men jag kunde inte sova. Jag låg vaken i min säng och tänkte på min syster. Om och om igen lyssnade jag ut i den tysta natten. Plötsligt, vid 1-tiden på natten, hörde jag ett ljud långt borta. Det var svagt, men jag var säker på att jag hade hört något. Genast hoppade jag ur sängen och sprang snabbt till vardagsrummet. De är här, ropade jag upphetsad till min pappa. Även han reste sig genast. Tillsammans öppnade vi snabbt ytterdörren för att se bättre ut. Ute var det mörkt och mycket stilla. Vi stod i dörren och väntade. I några minuter hörde vi bara vinden i natten. Sedan hörde vi ljudet igen. Det lät som en människa som grät långt ute i mörkret. Ljudet var sorgligt och kusligt. Men vi kunde inte se någon. Framför oss låg bara den mörka natten. Det fanns inga ljus och inga människor på vägen. Vi gick långsamt ut framför huset och tittade oss omkring. Vi ville hälsa min syster och hjälpa henne med väskorna. Men ingen kom. Ingen trädde fram ur mörkret. Allt förblev stilla. Jag såg på min pappa och han såg på mig. Vi förstod båda inte vad som hade hänt. Jag är säker på att jag hörde ett ljud, viskade han. Ja, svarade jag. Jag hörde det också, pappa, men var är de? Vi stod kvar ute en stund till och väntade. Kanske hoppades vi båda att de ändå skulle dyka upp. Men natten förblev tyst och kall. Till slut gick vi tillbaka in i huset utan ett ord till. I det ögonblicket kände vi båda en underlig rädsla i våra hjärtan. Nästa dag kom en man till vårt hus. Han hade med sig ett mycket sorgligt budskap. Med allvarlig röst sa han att min syster var död. På söndagen blev hon plötsligt mycket sjuk. På måndagen mådde hon ännu sämre och hade starka smärtor. Natten till tisdag, vid 1-tiden, dog hon till slut. Just då stod pappa och jag ute framför vårt hus och väntade på henne. När jag hörde det kände jag en djup smärta i hjärtat. Jag kunde knappt tro det och tårar rann genast över mitt ansikte. Den natten har jag aldrig glömt. Länge tänkte jag på att vi stod ute
medan min syster dog samma timme. Under de nästa 2 åren var jag mycket ledsen. Mitt liv kändes tomt och stilla. Jag hade knappt glädje i något alls. Jag ville inte göra något och talade sällan med andra människor. Ofta satt jag länge ensam och tänkte på min syster och de lyckliga tiderna med henne. Min systers man gifte sig snart med en annan ung kvinna i Göteborg. När jag hörde det blev jag mycket arg. För mig kändes det som om han hade glömt min syster alldeles för snabbt. Jag kunde inte förstå hur han kunde börja ett nytt liv så fort. Det gjorde mig ledsen och också mycket besviken. Nu var jag det enda barnet i vår rika och viktiga familj. Därför började många män tidigt besöka vårt hus. Innan jag ens hade fyllt 14 kom de för att lära känna mig. Några talade vänligt med mig och berättade om sitt liv. De gav mig komplimanger och ville tillbringa tid med mig. Jag visste att många av dem ville gifta sig med mig, men jag tyckte inte om någon av dem på riktigt. I mitt hjärta kände jag mig fortfarande alldeles för ung för äktenskap och tänkte ofta på min syster. När jag var 16 år så tog min mamma mig med till Göteborg. För mig var denna resa helt ny. Jag hade tidigare sett väldigt lite av den stora världen. Vårt hem var lugnt och litet, men Göteborg var helt annorlunda. Staden var mycket större och mycket livligare. Överallt gick människor på gatorna. Det fanns många affärer, vagnar och marknader. Handlare ropade högt ut sina varor och överallt hörde man röster och musik. För mig var allt nytt och spännande. Min mamma sa till mig: Göteborg är en stor stad. Här möter vi rikare och mer intressanta män än hemma. Här kan vi lätt hitta en bra make åt dig. Hon talade ofta om detta ämne och hoppades att jag snart skulle gifta mig. För henne var det mycket viktigt. I början kände jag mig fortfarande lite främmande i den stora staden. Allt var så nytt för mig. Men efter en tid började jag vänja mig. Sakta blev jag lyckligare där. Jag lärde känna många vänliga människor. Några unga kvinnor blev snabbt mina väninnor. De visade mig stadens vackraste platser och berättade många historier. Ibland gick vi tillsammans genom gatorna och tittade på affärerna. Andra dagar besökte vi små fester eller träffades för fika. Nästan varje kväll gick vi och dansade. I de stora salarna spelades musik och många unga människor var där. Rummen var ljusa och fulla av skratt. Många unga män kom fram till mig för att tala med mig. De bad mig om en dans och ställde många frågor. Några berättade om sina resor, andra om sitt arbete eller sin familj. Jag lyssnade gärna på dem. Sakta började jag skratta igen och njuta av livet. Mitt hjärta kändes lättare än förr. Sorgsenheten fanns kvar, men var inte längre så stark som tidigare. Jag tänkte inte längre varje dag på min döda syster. Ibland mindes jag henne. Men minnet gjorde inte längre så ont. För första gången på länge kände jag åter lite glädje i mitt liv. Jag började tro att kanske också för mig var en god framtid möjlig. Men min mamma var ändå inte nöjd. Hon hade bara en stor önskan. Hon ville snabbt hitta en make åt mig. Nästan varje dag talade hon om detta ämne. Hon sa ofta att en ung kvinna från en god familj inte borde vänta för länge. I hennes ögon var ett gott äktenskap det viktigaste i livet. En kväll, strax innan jag skulle lägga mig, kom hon in i mitt rum. Hon satte sig lugnt på en stol och såg länge på mig. Jag kände genast att hon ville tala om något viktigt. Då sa hon: "Känner du herr Petter?" "Åh ja", svarade jag direkt. "Det är den där fula gamle mannen från Uppsala." Min mamma såg strängt på mig. "Han är inte ful och inte gammal, Jenny", sa hon snabbt. "Han kommer från en mycket rik och betydelsefull familj."
Dessutom är han en mycket respekterad man. Många människor känner honom och talar gott om honom. Och han vill gifta sig med dig. Han säger att han tycker mycket om dig. Han älskar dig. Jag såg förvånad på min mamma. Mina tankar var helt förvirrade. Han älskar mig och vill gifta sig med mig. Mig? Det kan väl inte vara sant? Men han gör ett misstag, mamma, sade jag till slut. Jag älskar honom inte. Jag kan inte gifta mig med en man som jag inte älskar. För mig kändes den tanken mycket fel. Jag ville själv bestämma vem jag en dag skulle gifta mig med. Min mamma förblev lugn och talade tyst vidare. Tänk en gång till på det, Jenny, sade hon. Han är en bra man. Han har pengar, ett vackert hus och en viktig familj. Många unga kvinnor skulle bli glada för ett sådant erbjudande. Du är en mycket lycklig ung kvinna. Du borde vara tacksam. Jag visste inte vad jag skulle svara på det. Jag kände mig osäker och förvirrad. Min mamma reste sig långsamt och gick mot dörren. Innan hon lämnade rummet såg hon allvarligt på mig en sista gång. Sedan gick hon ut och lämnade mig ensam med mina många tankar. Jag satt länge tyst i mitt rum och tänkte. Min mammas ord gick om och om igen, genom mitt huvud. Herr Petter var en snäll och vänlig man. Han talade alltid lugnt och artigt med mig. Jag undrade om mamma kanske hade rätt. Jag älskade honom inte. Nej, men jag tyckte om honom och kände mig ofta lugn och trygg nära honom. När han talade med mig berättade han många intressanta saker om resor, böcker och andra städer. Dessa samtal tyckte jag mycket om. Jag lyssnade gärna på honom och glömde ibland mina bekymmer. Hemma hos mamma och pappa kände jag mig sällan lycklig. I vårt hus var det ofta tyst och kyligt. Vi talade lite med varandra. Men när jag talade med honom mådde jag bättre och kände mig mindre ensam. Hela natten låg jag vaken och tänkte på allt. Om och om igen såg jag mitt framtida liv framför mig. Nästa morgon såg jag mamma vid frukosten. Hon väntade på mitt svar och tittade noga på mig. Jag visste att hon ville höra mitt beslut. Efter ett kort ögonblick sade jag bara ett enda ord. Ja. Mamma log genast nöjd. Man kunde se att hon var mycket glad för mitt svar. Snart började förberedelserna för bröllopet. Herr Petter och jag gifte oss nästa vår. Många människor kom till vår fest. Det fanns musik, god mat och många gäster från viktiga familjer. Alla talade, skrattade och gratulerade oss. 2 dagar efter bröllopet sade vi adjö till min familj och reste mot Uppsala. Resan tog flera dagar och för mig var allt nytt. På vägen såg jag många platser, stora fält och små byar. Ibland såg jag människor som arbetade på fälten. 3 dagar senare kom vi äntligen fram. Där såg jag för första gången min mans stora hus. Det låg nära en stilla å. Huset var stort och vackert och omgivet av en vidsträckt trädgård. I trädgården växte många gamla träd och färgglada blommor. Överallt hörde man fåglar sjunga i grenarna. Himlen var klar och blå. Och luften doftade vår. Jag stod bredvid min man och såg mig länge omkring. I det ögonblicket kände jag mig mycket lycklig. Allt såg fridfullt och vänligt ut. Jag tänkte att jag kanske kunde börja ett gott liv här. Kom, min älskade, sade min man med ett leende. Du måste komma in och träffa Marta. Hon har arbetat här i många år. Hon lagar mat, städar och känner till allt i huset. Vi gick tillsammans genom den stora ytterdörren. Inne var det varmt och hemtrevligt. Där mötte jag Marta. Hon var en vänlig gammal kvinna med leende blå ögon. Hennes ansikte var lugnt och vänligt. Hon hälsade mig hjärtligt välkommen och gladde sig att träffa mig. Sedan visade hon mig hela huset. Rum för rum gick vi genom de långa korridorerna. Överallt stod vackra möbler och stora fönster släppte in mycket ljus.
Allt kändes ordnat och stilla. Plötsligt kände jag stor glädje och också lite spänning. Allt var nytt för mig och jag började tro att ett nytt lyckligt liv väntade här. Jag var mycket glad att vara där. Huset kändes vänligt och livligt. Från köket hördes kvinnor sjunga medan de lagade mat. I vardagsrummen gjorde män upp eld i stora öppna spisar. Överallt sprang hundar och katter genom huset. Några djur sov lugnt i hörnen. Andra följde oss nyfiket i korridorerna. Allt kändes varmt och glatt. Man kunde se att många människor arbetade och bodde här. Huset var fullt av ljud och rörelse. Följ med mig, frun, sade Marta vänligt. Jag visar er ert sovrum. Sedan bär vi upp era väskor och ni kan tvätta er före middagen. Jag nickade och följde henne genom den långa korridoren. Vi gick upp för en trappa och fortsatte långsamt. Stegen lät mjukt mot golvet. Snart stannade vi framför en stor brun dörr. Det här är ert rum, sade Marta och öppnade dörren. Jag tog ett steg framåt och tittade in. Plötsligt stannade jag. Kyla av rädsla gick genom mig. Framför mig stod något stort och svart. Jag visste inte vad det var. Först tänkte jag att det bara var en gammal rock. Men rocken stod upprätt, som om någon bar den. Men där fanns ingen människa. Bara denna mörka, stilla form i mitt rum. Jag hoppade snabbt bakåt och steg bort från dörren. Mitt hjärta slog mycket fort och jag var rädd. Är allt i ordning, frun? Frågade Marta överraskat. Nej, kanske är det inget, sade jag snabbt. Men jag tror att jag såg något där inne. När du öppnade dörren tyckte jag mig se en stor svart rock stå i rummet. I det ögonblicket blev Martas ansikte plötsligt helt vitt. Hon såg mycket skrämd ut. Vad är det? Frågade jag henne. Nu är du också rädd. Marta tittade kort in i rummet och sedan på mig igen. Något hemskt kommer att hända, viskade hon. Om någon i detta hus ser den svarta rocken betyder det olycka för familjen Petter. Jag såg den en gång när jag var barn. Nästa morgon dog gamle herr Petter. Sedan dess tror alla här på detta tecken. Många i huset talar ännu om det idag. Och nu har ni sett den, frun. Jag har en mycket dålig känsla. Sedan gick vi ner till middagen. Jag försökte vara lugn, men i mitt hjärta fanns rädsla. Om och om igen tänkte jag på den svarta rocken i mitt rum. Ändå sade jag inget om det till min man. Jag ville inte att han skulle oroa sig. Jag hoppades också att allt bara var ett misstag. Och att jag kanske inbillade mig. Jag ville bara glömma den konstiga upplevelsen och bli lycklig igen. Nästa dag gick herr Petter och jag på promenad tillsammans. Vi ville se huset och trädgården. Jag ville lära känna mitt nya hem bättre. Solen sken och trädgården såg mycket vacker ut. Överallt stod träd och blommor. Luften var frisk och stilla. Man hörde bara fåglarna i träden och det svaga vattnet i ån. Jag såg på min man och sa: jag tycker om det här huset och alla människor här. Och jag är lycklig här med dig. Det är mycket bättre än mitt gamla hem. Min man svarade inte genast. Han var tyst länge. Han gick långsamt bredvid mig och tittade ner på marken. Det såg ut som om han tänkte på något viktigt. Hans ansikte var allvarligt och hans steg var långsamma. Sedan stannade han plötsligt och vände sig mot mig. Han tog min hand och såg allvarligt på mig. Jenny, lyssna noga på mig, sade han. Jag måste be dig om något. Gå bara in i rummen längst fram i huset. Du kan också gå till rummen i den bakre delen eller till den lilla trädgården vid bakdörren. Men gå aldrig ännu längre bak. Lovar du mig det? Förstår du mig, Jenny? Hans ansikte var mycket blekt och han verkade ledsen. Jag förstod hans ord, men jag förstod inte orsaken. Jag undrade varför han plötsligt var så allvarlig. I Göteborg
hade han ofta lätt och talat vänligt med mig. Men här i Uppsala var han annorlunda. Han log nästan aldrig och skrattade nästan inte alls. Ibland verkade han till och med rädd. Kanske är den bakre delen av huset farlig, tänkte jag. Kanske finns det något där som jag inte får se. Jag ville fråga mer, men han talade inte vidare om det. Vi gick tyst tillbaka till huset. Ingen av oss sade ett ord. Den glada stämningen från morgonen var borta. Jag försökte glömma hans ord och bli lika lycklig som före. Ungefär en månad senare mötte jag den andra kvinnan för första gången. Det var en varm och vacker dag. Efter lunchen ville jag promenera lite i trädgården. Därför sprang jag snabbt till mitt rum för att hämta min hatt och min kappa. Men när jag öppnade dörren såg jag något oväntat. En kvinna satt lugnt vid brasan i mitt rum. Jag stannade genast och såg förvånat på henne. Hon var omkring 40 år gammal och bar en lång svart kappa. Hennes ansikte var mycket blekt. När jag tittade noggrannare märkte jag något konstigt. Hennes ögon var helt vita. I det ögonblicket förstod jag att hon var blind. Frun, sade jag försiktigt, det här är mitt rum. Jag tror att det har blivit ett misstag här. Kvinnan vände långsamt sitt huvud mot mig. Mitt rum, sade hon lugnt. Ett misstag? Nej, jag tror inte att det är ett misstag. Hennes röst var kall och lugn. Sedan frågade hon plötsligt. Var är herr Petter? Där nere i vardagsrummet, svarade jag förvirrat. Men vem är ni och varför är ni i mitt rum? Kvinnan rörde sig inte. Säg till herr Petter att jag vill tala med honom, sade hon bara. Hennes ord gjorde mig ännu nervösare. Jag rätade på mig och sade bestämt. Jag måste säga er att jag är fru Petter. Och jag vill att ni nu lämnar mitt rum. Plötsligt förändrades hennes ansikte. Fru Petter, upprepade hon högt. Du är det inte. Du är det inte, skrek hon plötsligt. I nästa ögonblick slog hon mig hårt i ansiktet. Slaget kom så snabbt att jag steg ett steg bakåt. Av smärta och rädsla ropade jag högt på hjälp. Min röst ekade genom huset. Bara några ögonblick senare hörde jag snabba steg i korridoren. Snart kom herr Petter in i rummet. Jag sprang genast ut ur rummet när han gick in. Mitt hjärta slog mycket snabbt. Jag stod kvar utanför dörren och lyssnade. Jag kunde inte förstå varje ord. Men jag hörde att herr Petter var mycket arg. Hans röst var hög och sträng. Den blinda kvinnan lät däremot sorgsen och förtvivlad. När min man till slut kom ut ur rummet såg jag direkt på honom. Vem är den här kvinnan? Frågade jag. Och varför var hon i mitt sovrum? Men min man såg bara kort på mig. Sedan teg han och svarade mig inte. Hans ansikte blev blekt av rädsla igen. Han såg bara kort på mig och viskade. Glöm henne. Han sa inget mer. Hans röst lät trött och osäker. Sedan vände han sig bort som om samtalet var slut. Men jag kunde inte glömma henne. Bilden av den blinda kvinnan stannade i mitt huvud. Från den dagen blev allt annorlunda mellan oss. Varje dag blev det svårare att tala med min man. Förr talade han ofta vänligt med mig, men nu var han nästan alltid tyst. Ofta verkade han ledsen och lite rädd. Många timmar satt han vid elden och stirrade i lågorna. Ibland rörde han sig knappt. Hans ögon var fulla av oro. Jag ville veta vad som tyngde honom, men han sa inget. När jag frågade bytte han ämne eller teg. Så levde vi flera dagar i en tyst och tung stämning. En morgon efter frukosten sade herr Petter något konstigt. Jag har en lösning, sade han. Vi måste resa till ett annat land. Kanske till Frankrike eller Spanien. Där kan vi börja om. Vad tycker du, Jenny? Men han väntade inte på mitt svar.
Så snart orden var sagda reste han sig och lämnade rummet snabbt. Jag satt kvar ensam vid bordet och tänkte länge. Varför måste vi lämna Uppsala? Jag förstod inte orsaken. Dessutom ville jag inte resa långt från min familj. Min mamma och min pappa bodde i Göteborg. De hade nu blivit gamla och pappa var ofta sjuk. Även om de inte visat mig mycket kärlek förr ville jag vara nära dem. Hela dagen tänkte jag på min mans ord. Jag visste inte vad jag skulle säga till honom. När han kom tillbaka på kvällen och vi åt middag tillsammans teg jag. Han sade också knappt ett ord. Stämningen var kall och tyst. Efter maten kände jag mig mycket trött. Jag gick tidigt till mitt sovrum. Jag hoppades att en natts sömn skulle hjälpa mig att tänka klarare. Nästa dag ville jag tänka igenom allt i lugn och ro. Jag lade mig i sängen, stängde ögonen och somnade snart. Men min sömn var orolig. Gång på gång drömde jag om den svarta rocken i mitt rum. I drömmen stod den stilla i mörkret, precis som första natten. Jag kände att någon iakttog mig. Plötsligt vaknade jag. Mitt hjärta slog snabbt. Rummet var mörkt och helt tyst. Men jag var inte ensam i rummet. Vid fotändan av min säng stod någon. Först kunde jag bara se ett litet ljus. En hand höll lampan högt. Bakom ljuset såg jag långsamt den blinda kvinnans ansikte. Hon stod helt stilla och rörde sig inte. I sin andra hand höll hon en kniv. Metallen glänste svagt i ljuset. Mitt hjärta började genast slå snabbt. Jag blev mycket rädd. Jag ville hoppa ur sängen och springa till dörren. Men hon höjde kniven lite och sade lugnt. Om du vill in i leva, ligg still. Rör dig inte. Hennes röst var kall och lugn. Sedan sade hon. Jag har en fråga. Svara ärligt. Har herr Petter gift sig med dig? Min röst skakade av rädsla. Men jag svarade. Ja, han har gift sig med mig. Många människor var på vårt bröllop. Kvinnan teg ett ögonblick. Hon stod bara där och andades långsamt. Sedan sade hon tyst. Det är mycket sorgligt. För jag tror inte att han har sagt sanningen till dig. Jag är hans fru. Inte du. Hennes ord träffade mig som ett slag. I ett ögonblick kunde jag inte säga något. Mitt huvud var fullt av rädsla och förvirring. Du måste lämna detta hus imorgon, fortsatte hon. Om du stannar får du se denna kniv. Då dödar jag dig. Sedan vände hon sig långsamt om och gick tyst ut ur rummet. Jag hörde inte ens hennes steg. Det var som om hon bara hade försvunnit. Den natten kunde jag inte sova mer. Jag låg länge vaken och tänkte bara på hennes ord. Om och om igen såg jag hennes bleka ansikte framför mig. När morgonen kom kände jag mig svag och mycket trött. Ändå steg jag upp direkt. Jag letade efter min man och berättade allt för honom. Vem är den blinda kvinnan? Frågade jag. Hon kom in i mitt rum i natt. Hon sade att hon är din fru och att jag inte är det. Min man såg plötsligt strängt på mig. Var du i de bakre rummen i huset? Frågade han argt. Jag har ju sagt att du aldrig får gå dit. Men jag var inte där, svarade jag snabbt. Jag låg hela natten i min säng. Hon kom till mig. Snälla, säg mig vad som händer här. Hans ansikte blev vitt igen. Länge sade han inget. Man kunde se att han var mycket nervös. Sedan sade han långsamt. Nej, hon är inte min fru. Du är min fru. Lyssna inte på hennes ord. Hon vet inte vad hon säger. Sedan lämnade han rummet utan att se på mig igen. Jag blev kvar förvirrad. Hans svar gjorde allt ännu oklarare. Jag sprang snabbt till Marta. Jag kände mig plötsligt mycket obekväm i detta hus. Min man hade blivit främmande för mig. Jag förstod honom inte längre. Och jag ville äntligen veta vem den blinda kvinnan var. När jag hittade Marta såg hon genast min rädsla. Gråt inte, frun, sade hon lugnt. Sätt er och lyssna på mig. Det jag måste berätta är inte vackert. Jag satte mig och väntade. Den blinda kvinnan, sade Marta tyst,
Kvinnan i den svarta rocken har varit död länge. Det du såg var hennes ande. Hon var tidigare gift med din man. Hon var herr Petters första fru. Ingen vet exakt hur hon dog. Hennes sovrum låg längst bak i huset. Natten då hon dog såg någon din man med en kniv i handen. Dödade han henne? Det vet ingen. När man fann henne låg kniven på golvet bredvid henne. Och hennes ögon var borta. Någon hade skurit ut dem efter hennes död. Kanske ville han inte att hon skulle se hans andra fruar. Hans nästa fru. Du. När jag hörde det blev jag mycket rädd. Min kropp blev kall och mina händer skakade. Jag ville inte stanna en minut längre i detta hus. Jag väntade inte ens på att tala med min man igen. Samma dag lämnade jag huset. Jag tog snabbt farväl av Marta, tog mina väskor och bad min chaufför köra mig tillbaka till Göteborg. Nu bor jag åter hos min mamma och min pappa. Huset där är lugnt. Jag sover gott varje natt. Mina föräldrar är vänligare mot mig nu än förr. Ibland besöker min döda syster mig i mina drömmar. Men jag är inte rädd för henne. Hon säger att den blinda kvinnan fortfarande letar efter mig i huset i Uppsala. Hon vill döda mig för att hon är svartsjuk på mig. Men hon kan inte hitta mig där. Hon måste vänta på herr Petters nästa fru.